Välkomna till Vulva Gerhardtis verkstad. Jag heter Anja Lanne. I år är ingen vanlig jul, men vi får göra det bästa vi kan av situationen. Och tack vare Kreativa Feminister Uppsalas initiativ så har jag möjlighet ändå att träffa er så här. Några av er känner säkert igen mig sedan tidigare. Jag brukar säga att jag skapar vulgär feministisk konst, och med det menar jag förstås mina vulva-beklädda muggar. Jag har gjort vulva-konst i 10 år nu, men för 3 år sedan så fick jag äntligen möjligheten att leva ut min dröm att bli keramiker. Jag gillar att ha ett starkt färgsortiment bland mina varor. Till exempel den här petroleumgröna muggen, som jag vet är en stor favorit hos många. Någonting som är nytt för i år, men som jag tror många uppskattar, är att blanda lite grafiska glasyrer. De här vita och svarta och rosa glasyrerna blandas inte så mycket med varandra, vilket gör att jag kan göra en ganska fin och skarp linje i och utanför muggen. Men jag tror de flesta av er känner igen mig för just den här lilla detaljen. Det vill säga att jag brukar sätta i guldlyster i vulvorna på olika sätt. Det kommer finnas gott om närbilder på de här muggarna i shoppen och på min Instagram. Ni som har följt mig ett tag vet ju att min keramik har en tendens att ta slut ganska fort. Så jag kommer inte lägga ut all keramik på första marknadsdagen, utan jag kommer att dela upp den på 2. Det vill säga att ni som inte har möjlighet att handla på lördag kommer att ha lika stora möjligheter att handla på söndagen istället, och vice versa. Däremot så kommer ju självklart sortimentet att variera, eftersom jag bara gör en av varje sak. Förutom muggar så kommer jag på marknaden ha med burkar, fat och krukor. Det här är en lite ny metod som jag har börjat utforska ganska nyligen. Istället för att bygga vulvorna utanpå kopparna eller krukorna så har jag använt en metod som kallas för sgraffito. Det vill säga att jag låter godset halvtorka och sedan ristar jag med ett speciellt verktyg in designen istället. Sedan är krukan naturligtvis doppad i en av de finaste glasyrerna jag har, pinjegrön. Någonting som jag absolut måste få nämna är mitt senaste samarbete som jag gör tillsammans med en annan konstnär som heter Stina Barbrosdotter. Ni som följer henne känner ju igen hennes designer. Det vi gör är att jag drejar muggarna, naturligtvis med vulvadetalj, och sedan glaserar jag dem med en enkel transparent glasyr på insidan, men lämnar utsidan oglaserad. Sedan tar Stina över och målar sin fantastiska konst på utsidan, som den här snigelmuggen till exempel. Ett annat nytt inslag är de här backflow incense-brännarna. Det vill säga, det är en rökelsebrännare för en sorts rökelse som inte flödar uppåt, utan som flödar neråt, där röken flödar neråt. Så när man tänder rökelsen så rinner röken ut genom vulvan. Och i det här fallet lägger den sig som i en liten damm med små stenar som jag har skulpterat. Så välkomna igen till Vulva Gerhardtis lilla studio, och tack för att ni har tittat på min video. Jag hoppas att ni i min sortiment ska hitta någonting som passar er och era nära och kära perfekt i julklapp. God jul, gott nytt år! Hej allihopa! Jag heter Gülbin Kolbay och är personen bakom Studio Gülbin. Och jag tänkte visa lite grejer som jag kommer ha och sälja på marknaden, på Kreativa Feministers online-marknad. Via min Instagram blir det då. Jag jobbar ju som, ska man säga, jag har 2 yrken. Så jag jobbar som arkeolog till vardags, eller vad ska jag säga. Och som keramiker, eller ja, keramiker, konsthantverkare brukar jag säga. Och jag inspireras väldigt mycket av arkeologin, eller rättare sagt kulturarvsfrågor och identitet, och just det här tid- och rumperspektiven och de olika sätten att uttrycka sig genom tid. Så jag tar inspiration ifrån
berättandet och ja, uttrycken kommer ifrån de olika händelserna och så som jag liksom, det är också mycket känsla så, vad jag liksom, det som väcker ett intresse eller det som skapar en känsla, det kan jag liksom ta med mig och göra någonting utav i leran då. Och så är det både hantverkstekniskt, så jag jobbar i olika tekniker, och sedan jobbar jag då och skapar det som är det spontana. Så jag gör dels alster som är kvinnoporträtt eller vad man ska säga, till att göra skedar. Nu är det jättedåligt ljus i min verkstad, så ni får ursäkta. Jag har en minut kvar. Så lite bruksföremål med det konstnärliga och lite multifunktionella. Jag gillar ju när man kan använda det till olika saker. Ett ting behöver inte bara vara till en sak, användas på ett sätt, eller man ska säga. Så har jag lite urnor som jag har gjort här. De här kommer inte vara till salu, men det är mina projekt. Sen kommer jag ha liksom äggfat och hängare till olika saker. Så ser det ut. Och ja, upcycling, det spontana. Jag är en kvinna som ser ut på ett sätt, men min historia har liksom, berättandet finns i min keramik kan man säga. Vi ses! Hoppas ni hittar något ni tycker är intressant hos någon av oss konstnärer. Ha det bra! Hej! Hej, jag heter Maria. Jag jobbar med keramik. Jag är verksam i Malmö. Men kanske inte låter jätteskånsk, men det är för att jag är från Göteborg. Jag jobbar med stengods som är bra för bruksföremål. Övrigt så är väl mitt uttryck mycket färg och mycket mönster. Så jag ska visa lite hur mina grejer ser ut. Jag heter Ine och jag har gått ett basår på VIK samt ett projektår på VIK. Kom in på Skulpturakademin men var tvungen att säga nej för att det var andra saker som hände i livet just då. Ja, jag är 30 år och tycker om att använda olika medium som bland annat måleri, akvarell, akryl, olja. Ja, jag tycker om det mesta. Jag tycker väldigt mycket om att skulptera. Ett återkommande tema som jag har då, det är hästar. Jag tycker det gemensamma med alla hästar är att det är ett sorts självporträtt på hur jag har känt mig just där och då. Ett exempel kan vi ju ta, det är de här betongsuggorna som, ja, de liknar betongsuggor. De gjorde jag i en period när jag kände att jag var väldigt kreativ, jag hade mycket tankar, men jag visste inte riktigt hur jag skulle få ut dem på rätt sätt. Så att det är därför hästarna är, de är stolta, vackra, högresta och fulla med energi, men de sitter fast i benen, precis som jag just då. Ja,
i år har varit lite så här beställningar, vilket är extra kul förstås. Det har varit bland annat en affisch för en teater. Omslag för Livets hårda skola som handlar om Uppsalas hemlösa. Och Pelle Svanslös skyltar och tavla bland annat. Just nu håller jag på med ett projekt uppe på Uppsala slott. Det är ett av tornrummen där som behöver lite extra färg och motiv. Det är där jag kommer fram. Ska måla lite roliga historier som de brukar berätta där uppe. Ja, det var allt för mig.